Hej och varmt välkommen till vår Q3-rapport. EQL Pharmas positionering inom nischgenerika är helt unik ur investerarperspektiv. När ett läkemedels patentskydd löper ut innebär den kraftiga konkurrensen mellan vanliga generikabolag ofta att priset för läkemedlet störtdyker och därmed naturligtvis också bruttomarginalerna. Nischmodellen som EQL använder å andra sidan innebär färre spelare och högre marginaler, men trots det en förbättrad situation för patienten. Detta eftersom EQLs entré i marknaden driver ner försäljningspriset ytterligare samt säkerställer att viktiga nischpreparat finns tillgängliga för utsatta patientgrupper. Sannolikheten för nya spelare efter att EQL kommit in på marknaden är låg, vilket kort sagt innebär en begränsad nedsida ur investerarperspektiv. Sammantaget blir modellen lönsam, skalbar och robust. Det har varit ytterligare ett intensivt kvartal för oss på EQL Pharma med stark tillväxt i vår läkemedelsförsäljning, nya godkännanden och en hel del självtestförsäljning. Jämförelsekvartalet Q3 2021-22 i sin helhet är ju svårslaget eftersom att folk var mer benägna att testa sig för ett år sedan än vad man är idag. Vi uppdaterar vår tillväxtprognos för helåret från norr om 30% till närmare 40%. Tredje kvartalets totala försäljning uppgick till 80,2 miljoner kronor att jämföra med 117,6 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. Justerat för försäljning av engångskaraktär uppgick försäljningen till 56,1 miljoner kronor att jämföra med 33,1 miljoner kronor samma kvartal föregående år. Detta representerar alltså en tillväxt på nästan 70%. Rörelseresultatet före av- och nedskrivningar EBIT uppgick till 15,5 miljoner kronor att jämföra med 18 miljoner kronor samma kvartal föregående år. Rörelsemarginalen i kvartalet var 19% att jämföra med 15% samma kvartal föregående år. Den positiva trenden håller alltså i sig. Under kvartalet har utvecklingsprojekt där utsikterna försämrats skrivits ned i balansräkningen. Vi har även tagit höjd för viss osäkerhet inom försäljningen av självtester genom att skriva ner en andel av nuvarande lager. Våra långsiktiga finansiella mål ligger fast. Vi justerar dock utsikten för innevarande år från en tillväxt norr om 30% till en tillväxt närmare 40%. Det vill säga helt på par med vår långsiktiga plan. I mitt tycke finns det ett antal strategiska komponenter som urskiljer sig som helt centrala för EQLs fortsatta tillväxt. Lansera de produkter vi har i pipeline så snabbt som möjligt. Maximera nyttan av våra tillgångar genom att lansera produkter i fler länder, antingen själva eller via partners. Kontinuerligt identifiera och signa nya nischgenerika för lansering i och utanför Norden för att säkra långsiktig tillväxt. Utlicensiera och marknadsföra vår strategiska nyckelprodukt Mellozzan. Vara kostnadseffektiva i allt vi gör. Och avslutningsvis att fortsätta att nyfiket utforska nya affärsmodeller och potentiella intäktsströmmar. Exempelvis så som gjorts med skyddsmaterial och covid-19-tester. Vår första distributionsprodukt, Abiraterone Qilu, mot spridd prostatacancer har lanserats i Norge och i Sverige under kvartalet. I Norge har vi dessutom vunnit en 2-års upphandling med en förväntad försäljning på runt 3 miljoner kronor per kvartal. Under kvartalet har vi även lanserat vårt eget läkemedel Ondansetron EQL Pharma mot illamående vid bland annat strålbehandling och kemoterapi i Sverige och i Danmark. Den totala marknaden är på cirka 15 miljoner årligen med 3-6 aktiva konkurrenter. Försäljningen av självtester för covid-19
har fortsatt i det tredje kvartalet, främst till följd av smittotoppen i december. EQL är och förblir väl positionerade om efterfrågan på tester fortsatt håller i sig. I kvartalet har också läkemedlen Copneg, Levosimendan och Tigecyclin EQL Pharma godkänts för försäljning i ett antal länder. Vidare har Ampitar och Penicryl Polfa samt Meropenem och Sugamadex Kilu godkänts. Alla dessa läkemedel är sjukhusprodukter och kommer att börja lanseras under nästa finansiella år och framåt. Detta kommer till stor del att bero på hur regionerna väljer att upphandla. I november blev EQL utsedda till Gasellföretag Skåne av Dagens Industri. Och bland 99 Gasellföretag i hela Sydsverige placerade vi oss på en stark sjätteplats. Tack för att du tog dig tid att titta på vår kvartalsrapport. Vill du veta mer kan du alltid gå in på vår hemsida www.eqlpharma.com där du hittar våra senaste rapporter och pressreleaser. Vi ses i nästa kvartal.